Komm. På tacka mig så. Men vad har du tagit? Är allting helt runt? Är vi ett nytt avtal? Ett grönare samhälle. Äpple, banan, klämmen. Jag har svårt att andas. Så domningar i huvudet, alltså pannan. Det sticks i händerna. Jag får så tryck på brösten sånt. Åh, du får panik. Ska jag ringa en ambulans? Nej, det går nu, men jag behöver bara sitta en stund alltså. Ja. Åh, fy fan. Folk börjar demonstrera om fickat. Nej. Jo. Men det där, vi kan inte ha det där. Folk börjar ifrågasätta det, Bjucke, och det fikande jag var tvungen att avbryta avtalet. Det är väl ingen som har frågasatt någonting? Jo, det är för ditt bästa. Nu ska vi äta frukt, ska vi göra. Nej, prata inte. Jag vill inte höra någonting om frukt. Nämn det inte. Jag har beställt banan. Nej, men nämn det. Och äpple. Nämn det. Jag vill inte höra någonting om det där. Det är de enda som blir lyckliga av frukt, Ken. Det är bananflugor. Och vilka, om du tar upp ett äpple från trädet, vem bor där? Det är för fan ett hus för en dagmask, för fan. Ja. Och det ska vi inte äta. Ja, men du kan ju ta äpplet och gå hem till frugan. Vi äter ju upp någons hem. Nej, jag vill inte. Åh. Jag mår bara dåligt nu. Jag kommer sitta här resten av kvällen. Och det känns som att allt blod bara rann ut i huvudet. Och jag... Här har du. Fika kontraktet. Han är riven. Nej, rör mig inte. Det ordnar sig. Va? Det ordnar sig. Clementin, äpple och bananbjörk. Jag vet inte, det sticks i allting i armarna. Vill du ha en frukt? Jag mår ingen bra. Jag mår verkligen ingen bra. Jag väntar på dig vid parkeringen. Nej, jag är stannad. Bjucka. Har vi någon... person på polisstationen. Ja, här. Ja, Bjucke Parkvall har fått en hjärtinfarkt här inne på kontoret. Jag behöver hjälp. Jag behöver kollegor här till kontoret. Vid lobbyn. Vad är det som händer? Jag vet inte. Jag tror han har fått en hjärtinfarkt. Kan du hjälpa mig att flytta på tjockisen? Ja. Hjälp till då. Jag tror han kanske bara har svimmat. Ja. Hjälp till här då för helvete. Ja, nu ska jag flytta på han. Nu ska vi se. Ja. Åh, gud. Åh, shit. Nej, det är okej. Jag kan flytta.
Har du kontaktat sjukvården eller? Ja, jag försöker vrida han i sidoläge, men det går inte. Jag ringer sjukvården här, vi måste ju bara ha lift tror jag. Har du fått någon puls och andning på honom? Ja, det... Han har hög puls, men andningen är okej. Ja. Han blev ganska... blek. Ja. Nej, det är ingen som svarar på sjukvården. Ska vi försöka... Åh, jävlar. Hur mår du? Jo, jag mår bra. Ja, bra. Jag ska försöka väcka henne. Ja. Okej, jag kommer att smälla till henne lite här nu. Jag ska ja, smäll till henne lite hårt. Hörru, Björkja. Vakna nu. Du tycker man ska hämta vatten eller sånt? Nej, vänta nu. Så där. Hörru, vakna nu. Så, hörru, Björkja. Ja, men vakna. Mm. Björkja. Pågen. Pågen? Du, har han ätit någonting, kan du? Mm. Fika-kontraktet, ja. Mm. Vi kunde beställa in fika på station, Per. Mm. Blåbär, tårta och kanelbulle. Fika. Jag har rivit kontraktet och beställt in frukter istället. Ja, du ser vad som händer när man håller på att äta frukt. Mm. Det är bara skitsnack. Illuminati, pågen. Han kanske har varit på choklad istället. Ge en chokladbit. Gapa, Björka, gapa. Ja. Gapa. Illuminati. Gapa nu för helvete. Illuminati. Pågen. Gif. Sådär, sådär. Sådär. Ät. Ja. Choklad, Björka, choklad. Var är jag någonstans? På kontoret. Alice i chokladlandet. Ja, precis. Choklad överallt. Det är där det ska vara. Ska vi göra lite mer på klockan? Vad fan? Ja, mer. Han behöver mer. Bilderberggruppen. Här, globala fikafrågor. Tugga. Hållbarhet förstör fiken. Tugga nu. Tugga. Du behöver sockret. Ja. Tugga. Oj, ja, det är gott. Choklad. Jajamän. Så, ja. Genusfrågor och fika. Illuminati och Bilderberger. Illuminati. Var är jag någonstans nu? Fortfarande på kontoret på polisstationen, lobbyn. Hur mår du? Bra. Tja. Allt var bara en dröm. Var är chokladen? Vill du ha choklad? Var är bara en dröm? Ja. Nej, det var inte en dröm. Vill du ha mer? Vad hände? Jag du svimma. Ja, visst. Fan är klockan? Klockan är 19.24. Det känns som att jag har varit i chokladlandet en evighet. Vad fan hände? Ja, jag vet inte. Vi gick ju på radion att du hade svimmat. Ja. Vi måste lägga den där beställningen på fika, Kenneth. Ja. Jag har lagt egentligen ska det redan vara gjort, alltså. Har du beställt fikat? Ja, tre äppelpajer. En clementin cheesecake. Sen en banantårta. Men clementinen är uppe till va, så man kan ta bort dem. Precis. Fan vad jag känner mig konstig i kroppen. Oj. Ta en till chokladbit. Ja, jag kommer nog ta allt alltså. Nej, det kan du inte göra. Va? Jo, ät. Det är min choklad. Jo, men han håller på att dö. Ja. Men man behöver inte äta 15 stycken. Jo, 200 grammare. Nej, jag bara äter nu. För jag vill känna mig... Det är bara konstigt i kroppen. Man behöver återställa sockerbalansen. Oj. Vad är det?
Oj. Ja. Åh, gud vad gott. Var det gott? Ja. Ja. Det är bra. Det är bra. Oj. Då kom det till nyttan där på planen i alla fall. Ja. Du har mer va? Nej, det var allt jag hade. Ja. Ja, det var inget bra. Så det fan över ett kilo choklad det. Ja, men det är ingenting fan. Ja, nej, det är tydligt.